What's up everybody? Välkommen till Teknikterapi. Någonting som har varit på tapeten i väldigt många år, så många år som jag kan komma ihåg känns det som, det är smarta glasögon. Först ut måste det ha varit Google Glasses. Det pratades om i så många år, man började se lite prototyper, jag tror även de skickade ut lite prototyper till, jag vet inte om det var developers eller om det var recensenter, men jag vet att någon form av glasögon hamnade i händerna på någon annan än Google. Och det var ändå så här, det kändes intressant, man såg lite så här, är det så här man kommer se på framtiden? Och sen dog det typ och Google la ner allting. Nu på senare år så har man börjat snacka om Apple Glasses eller Apple Smart Glasses eller vad man nu kommer kalla dem. Apple Eyeglasses. Eyeglasses. Det passar rätt på eye, alltså öga, glasses, fast ett i. Och för min del, som har hela mitt hem byggt med Apple och jag använder väldigt mycket en iPhone som min main-mobil. Jag har också en second mobile såklart. Och det är ju otroligt coolt om Apple väljer att göra glasögon. Sen får man se om man får dem med styrka eller om det blir solbrillor eller om det bara blir glas. Jag hade ju drömt om att få styrka. Jag har ju linser på mig så att kunna skippa linserna, ta på mig de här eyeglasses, det hade varit guld värt. Men. Det är bara rykten än så länge. Vi har inte sett någonting, vi vet ingenting. Googles projekt är nedlagt. Apples projekt är kanske också blir nedlagt. Det får vi helt enkelt se. Men det finns andra utmanare som har gjort semismarta glasögon vill jag säga. Och jag har ett par här bredvid mig. De ligger här och marinerar vid sidan. Så jag skjuter in dem här nu. Såklart är det Razer. Jag känner mig som en Razer-fanboy. Jag tycker att Razer är väldigt bra produkter. Till skillnad från vad jag hör lite, att folk tycker det är lite semikvalitet, lite överprisat. Det tycker inte jag. För mig funkar Razer väldigt bra. Jag har en Razer-mus, jag har ett Razer-tangentbord. För mig har det funkat hittills väldigt bra. Det är någon av produkterna jag har haft för flera år och det är inga problem där. Men strunt i de andra produkterna, för nu ska vi titta på Razer Ansu Smart Glasses. Low latency audio, built-in mic and speakers, blue light filtering, polarized sunglasses, UVA and UVB protection, Bluetooth. Såklart, det är ju smarta brillor så det måste vara någon form av connection här. Tittar vi här då så ser vi built-in mic and speakers, touch-enabled and voice assistant compatible. Low latency audio, water resistant IPX4 design, more than 5 hours of battery life, blue light filtering. Okej, så det här är kort och gott ett par, jag vill göra så här och säga smartglasögon eller smart glasses. De här spelar musik via, jag vet inte om det är bone conducting, nej det är inte sån här bone conductor utan den kommer ha då någon form av liten hörlur eller liten högtalare här som spelar direkt in i ditt öra förmodligen. Jag kan ju tänka mig att det kommer låta väldigt mycket runt om. Men det är också solglasögon och så är det då skyddande med blue light. Blue light är ju det här som är dåligt för ögonen som datorskärmar, mobiltelefoner etc. utsätter dig för. Det är till exempel det som gör att du inte ska ha en mobiltelefon när du ligger i sängen och ska sova, för det här blue light gör dig någonting. Jag går inte in på det professionella utan det är någonting som händer med blue light. Jag vet inte om det imiterar solljus så att din kropp inte går in i sovläge eller sleep mode. Nu tror jag inte kroppen går in i sleep mode. Ja, ni fattar vad jag menar. Men strunt i det. Vet du vad? Let's go! Smarta glasögon skulle jag nog kräva lite mer av. Jag känner så här. Man har stoppat in en högtalare som då går ner till örat. En liten högtalare som sitter på den här då bågen som går ner till örat. Och så är de Bluetooth-enabled och har ett batteri i sig. Det är väl... Ja, i och för sig, de har ju röstassistent också, men
Det är väl ungefär vad de här glasögonen kommer ge. Det är ingen sån här AR eller MR eller VR och alla R det finns. Utan det här är ett par glasögon som i bågarna har högtalare och då självklart kan du prata i telefon med dem. Den har ju någon form av mick. Eftersom man kan prata med assistenten så antar jag också då att man kan göra samtal helt enkelt. Men vi ska ju inte bara prata om alla features, vi går till unboxingen. Här har vi innehållet, vi har brillorna, vi har en jäkla massa instruktioner, en putsduk, förmodligen jäkligt mycket billigare än Apples putsduk. Vi har solglaslinserna också, jag vet inte riktigt om det är bara att poppa på dem, men det struntar vi. Sen hörde jag också när jag öppnade dessa att den började prata och sa connected eller något liknande, jag hörde inte riktigt vad den sa. Men det bevisar ju bara då att den här högtalaren kommer inte hålla tätt för 5 öre. Det kommer läcka väldigt mycket ljud förmodligen. Men vi ska se om jag kan replikera det in i micken som sitter här. Ja, det är väl bara att get it going och ta på med dem. Nu är det ju ingen styrka här i så att nu sa de någonting igen. Den verkar då vara aktiverad på att man öppnar och stänger. Bra att veta. Så då gör vi så här helt enkelt. Ja, det är vanliga brillor, lite tjocka bågar, känns som lite klassisk så här. Jag tittar nu på, jag har faktiskt 2 skärmar här. Så att det känns lite klassiska så här, vad ska man säga, Clark Kent. Kan man kalla mig för Stålmannen? Nej, det ska vi inte gå in på. Men vad fick vi då i paketet? Vi har ju då självklart ett glasögoncase. Väldigt stabilt byggt, känns bra. Vet inte om... Kan inte riktigt avgöra om det är äkta läder eller inte, men det struntar vi i. Det är väldigt stabilt och bra. I den så låg även sladd, och sladden ansluter man. Jag såg lite snabbt här att man ansluter, nu ska vi se, så som en galning här. Via magneter så känns som ett sånt här seniorband. Trevligt kanske man kan använda det som. Men man ansluter dem så här i alla fall via magnetism och de sitter på sin plats. Och så har vi en USB-A här. Men vi ska ju inte ladda upp mig själv nu så vi tar bort det här till sidan. Sen har vi instruktioner, mer instruktioner. Vi tar bort det här också tycker jag. Inte intressant, vi tar bort putsduken också. Ska titta här på solbrillorna. Eller de här glasen. Ska se om vi kan få fast dem. Jag knakade lite när man trycker kanske lite för hårt. Ska vi se. Okej, de sitter inte utanpå. Kanske skulle läsa instruktionen hade varit bra. Men man är ju den klassiska mannen som inte behöver läsa instruktioner. Nej, det var inte. Då kanske man måste ta ut det befintliga glaset. Ska vi se. Titta. Nu kan jag säga till 2000% att putsduken kommer att behövas. Och det känns som glaset ska gå i sönder när man ploppar ut det. Kanske inte gör det på rätt håll. Men där sprack den. Nej, det gjorde den inte. Och efter lite snabbspolning så har vi gjort filmmagi och allting är färdigt. Kolla! Ja, men det här hade jag ju kunnat rocka på stan. Det är väl inga konstigheter med detta. Snyggt. Men vi måste ju såklart testa det. Och jag tar fram min mobil och tänkte att jag skulle ansluta blåtand eftersom de är Bluetooth enabled. Och sen så
såg jag ju den här lilla trevliga grejen. Så den här ska man scanna och ladda ner en app. Så vi gör lite klippning och går till appen. Och väldigt enkelt, man laddar hem appen som heter Razer Audio. Alltså inte Razer Anso Smart Glasses, utan de här kommer upp sen i blåtandsformat och man ansluter till dem. Men i alla fall, Razer Audio tankar man hem. Och sen så ser vi då här att den har 60% på ena och 50% på andra. Så det är alltså 2 inbyggda batterier, en i varje båge. Vi har en equalizer, vi kan gå in och titta på den. Och här ser vi då Default, Enhance Clarity eller Treble Boost. Så man kan pilla lite där. Gaming Mode. Nu fick jag ett ljud i mitt huvud, kändes det som. Det jag hör när jag trycker är... Den verkar byta lite. Det känns som ena gången så är det stereo. Att man hör dem i varje öra. Alltså verkligen att det är särskilt i varje öra. Sen när jag trycker en gång, den säger då gaming mode eller normal mode, så känns det som det blir mono eller väldigt så här synkat. Det är som om det är någon form av liten delay på varje lur. Och här var det en jättedelay där den började lite före den. Ja, strunt samma. Här ser vi också då de här gestures som man kan göra på de här bågarna. Man ska kunna då trycka eller svepa eller något, ska vi se, triple tap to hold, 2, 6. Ska vi se om vi gör så. 1, 2, 3. Och där kom normal mode för att jag hade då gaming mode igång. Så att du tappar på dem, single press är play. Ja, det kan man ju ställa in, jag behöver inte gå igenom det. Ska vi kolla snabbt bara på inställningar. Vi har firmware version och English i språk, learn gestures by practice. Och då är det den här lilla, man har en liten knapp här känns det som. Och nu kom det gestures detected bara för att jag satt och smekte denna. Ska vi se, assign to voice assistant reject call. Ja, okej. Nu höll jag inne då, den upptäckte att jag höll inne i 2 sekunder och då vill den starta voice assistant. Men det behöver vi inte göra nu, vi vet att det funkar. Ska såklart testa det lite djupare sen. Här var ingenting. Nej, det var väl egentligen, det var väl det Hille med denna. Såklart en intressant produkt, men smart glasses, det här är ju inte smarta glasögon. Jag skulle säga att det här är väl hybrid-smart eller lite bättre. Enhanced glasses skulle jag säga. Enhanced glasses kanske är ett bra namn. För smarta glasögon, då kommer jag kräva någon form av XR. Alltså VR, AR eller då en mix av dessa som heter MR. Någonting ska ju hända framför mina ögon och det är väl lite där någonstans den smarta biten kommer in. Annars är detta bara ett par hörlurar maskerade i ett par glasögon. Och på tal om hörlurarna, självklart, vi måste ju starta någonting. Så jag tar upp min mobil här. Och jag får ju spela såklart en av mina egna låtar så att inte denna blir copyright striked. Så jag startar igång här. Nu har jag maxat volymen. Micken är här. Min egen vilja, kämpa för dem vid min sida. Min familja, under många år så levde jag la vida. Locka tequila, men nu vill... I'm a grown ass man, håll käft. If it ain't making dollars, it ain't making no sense. På väg mot mina mål och tar roligt där på vägen. Klipper ut folk, där jag ser ormarna i... Disconnected. Detta blir nog den första produkten hittills från Razer som jag säger do not buy. Ljudet var inte alls bra tyvärr. Det var väldigt burkigt. Det var lågt på högsta volym. Nej, det här är inte en produkt jag kan rekommendera. Jag rekommenderar som sagt många gånger andra produkter från Razer. Men det här, jag vet inte, detta är någon gimmick som kanske gick lite fel. Och att då betala trumvirvel
1500 spänn. Jag hade nog köpt ett par billiga lurar och typ ett par Ray-Ban-brillor eller någonting. Så kan man ju ha på sig brillorna, ta av sig lurarna om man inte vill ha musiken. Självklart man kan ju pausa musiken också. Eller bara ha en inne till exempel. Razer Anso Smart Glasses. Undvik. Och med de orden, jag tackar för mig. Ha det bra, tjena!